Vi i Sjukvårdspartiet i Norrbotten har ett stort förtroende att förvalta. Vi har gjort mycket, men vi vill göra ännu mer för att göra sjukvården mer tillgänglig, närmare och bättre. Så rösta på oss i höst så kan vi fortsätta på den inslagna vägen, för vi har bara börjat vår resa för ett bättre Norrbotten.